Under 2015 kom det mer än 160 000 asylsökande till Sverige. Nästan dubbelt så många som någonsin tidigare under ett år. Det svenska mottagningssystemet sattes på svåra prov. Nej, det var ju tufft. Det ska man inte sticka under stol med. Vi fick ju prioritera enormt och ställa om liksom den personal vi hade till att enbart egentligen jobba med det här. Det fanns elever som inte hade någon skolgång alls, inte kunde läsa och skriva på arabiska som var vanligaste språket. Vi kunde ha elever som kom och som pratade arabiska och engelska och hade fullgod skolundervisning. Det var också många frivilliga som engagerade sig. Vi samlade kläder, vi startade igång kompisarbete, språkarbete för att ta emot människor som skulle känna sig glada och känna att i Sverige så finns det en framtid. Idag, 5 år senare, har knappt 100 000 av de som kom 2015 fått uppehållstillstånd i Sverige. Drygt hälften av dem permanent. 31 000 av de asylsökande har lämnat Sverige, antingen frivilligt eller med tvång. 24 000 är kvar utan uppehållstillstånd eller har försvunnit från myndigheternas radar. 8 000 fall är ännu inte avgjorda, ofta sådana som sökt asyl igen. Och övriga handlar bland annat om avlidna och felregistreringar. Sedan 2015 har de svenska asylreglerna stramats åt. Förra året kom drygt 20 000 asylsökande, runt en åttondel så många som 2015. Och nu ska vi till småländska Högsby, en kommun som sticker ut i SVTs granskning. Det är den enda kommunen i landet där mer än 5% av invånarna kom till Sverige under flyktingvågen. Högsby, en utflyttningskommun i Småland där arbetslösheten och bidragsberoendet är bland den högsta i landet. Under 50 års tid så har befolkningen halverats. Det betyder att det har funnits ganska mycket billiga bostäder. Så att man har valt att egenbosätta sig i Högsby. Av sina knappt 6 000 invånare så kom var 20:e till Sverige under flyktingvågen 2015. Idag har mer än hälften av dem fått permanent uppehållstillstånd eller svenskt medborgarskap, och den största gruppen är syrier. Med flyktingarna började befolkningen öka flera år i rad och medelåldern sjönk. Och det har dykt upp lite andra småbutiker runt omkring här, framförallt just i Högsby centrum. Och det är också väldigt bra. Så att vara på gott och ont? Ja. Jag tror att det är, de lär sig inte tillräckligt mycket svenska. Ja, integrationen är en fortsatt utmaning. Men så här 5 år efter flyktingkrisen har de statliga bidragen minskat. Vilket har satt kommunen i en ekonomisk kris. Det är väldigt bekymmersamt framåt. Men hur ska ni klara detta? Hur ska ni ha råd? Om jag ska vara ärlig så har jag inte en enda aning. För alla de neddragningar och effektiviseringar som vi just nu planerar för räcker bara halvvägs. Det har gått 5 år sedan flyktingkrisen 2015 som skakade en hel värld. Över 1 miljon asylsökande kom till Europa. De flesta på flykt undan krig och från länder som Syrien, Afghanistan och Irak. Europa var under den här tiden mitt uppe i den största flyktingkrisen i modern tid. I oktober 2015 hade Sverige tagit emot fler flyktingar än någonsin tidigare. Mottagandet kulminerade under några dramatiska höstmånader då drygt 80 000 personer sökte asyl i Sverige inom loppet av 2 månader. Totalt sökte över 160 000 asyl i Sverige under 2015. Av dem har drygt 98 000 personer fått uppehållstillstånd. 31 000 har lämnat Sverige. Men hur såg egentligen beredskapen ut under den här tiden och vad hände med alla de som kom hit? Idag startar SVTs stora satsning 5 år efter flyktingkrisen, och vi ska prata mer om det nu. Ted. Det ska vi göra, och med oss i studion för att prata om just detta så har vi Mikael Ribbenvig, generaldirektör Migrationsverket. Men du, vi började 2015, då var du operativ chef på Migrationsverket. Hur skulle du beskriva situationen då? Ja, det var ju någonting som vi aldrig hade upplevt tidigare, och det är viktigt att komma ihåg att vi hade ju hållit på i flera år sedan egentligen konflikten i Syrien tog fart 2012, så fördubblades antalet asylsökande varje år.
Och året innan så tangerar vi antalet från Balkankrisen. Över 80 000 kom 2014. Så det var lika många som under 90-talet. Mm. Men vi klarar det. Vi klarar det ganska bra. Och sen året därpå så fördubblades det igen. Och egentligen under en väldigt kort tidsperiod. Mm. Så detta var ju en tid som jag minns av som konstant arbete. Mycket improvisation, för det var ju situationer som vi aldrig hade upplevt tidigare. Och hur såg beredskapen ut då? Som jag sa, vi var ju mitt uppe i det. Det var inte så att vi satt och väntade och sen hände någonting, utan vi hade hållit på i flera år och sen eskalerade. Men det är ju klart att beredskap för 160 000 människor som kommer på en gång, det hade vi inte. Mm. Och du tillsammans med dåvarande generaldirektör Anders Danielsson styrde upp då flyktingarbetet för flera myndigheter. Vad var det ni gjorde? Berätta. Jag vill inte säga att vi styrde upp det, men vi såg tidigt att vi kommer inte klara detta själva. Och myndigheter och kanske andra organisationer också i Sverige är ganska vana vid att jobba i sitt rör. Och jag skulle vilja hävda att det finns ingen organisation som är dimensionerad för kris. Är det så var det nu ingen kris. Och man har nästan alltid behov av att skala upp. Det ser vi under pandemin, det ser vi under bränderna 2018. Man behöver skala upp. Och när man gör det på egen hand, då tar det lång tid. Vi har precis samma lagar i Sverige under kris som under normala tider. Så att man ska följa alla lagar som vanligt, och det tar väldigt lång tid att skala upp. Hur svårjobbat är det? Ja, det är ju klart att när man är mitt uppe i det så önskar man att man hade massa diktatoriska verktyg att kunna göra på annat sätt. Men det är lagen om offentlig upphandling, det är lagen om offentlig anställning, allting ska följas. Men vi såg ju tidigt att det enda sättet att skala upp snabbt är ju genom samverkan. Att få resurser från annat håll, att man kan få hjälp. Och det tror jag är nyckeln i alla kriser faktiskt. Hur ser du på den här historien som hon berättar? Men situationen i Syrien var ju katastrofal, och Sverige tog ett stort ansvar för människor som flydde därifrån. Sen, precis som siffrorna berättar i ett inslag, så alla de som kom prövades ju. Nästan alla syrier fick stanna, men det kom människor från hela världen, så vissa fick ja och andra fick nej. Vi vill också poängtera, i inslaget så sades det att det var 8000 personer som ännu ej var avgjorda. Det stämmer inte riktigt. Alla de har fått sina beslut, men det finns nya processer. Man kan få ett avslag, sökt på annan grund. Men alla har fått sina beslut från 2015. Men Migrationsverket har ju fått kritik på hur mottagandet gick till. Riksrevisionen har slagit fast att Sveriges beredskap brast. Hur ser du på den kritiken? Alltså, om beredskap betyder att man ska ha 3000 extra personal redo eller 65 000 boendeplatser som står i träda och väntar, då var beredskapen dålig. Men det kommer vi aldrig ha, för detta är en 100-årshändelse. Jag tror inte skattebetalarna vill ha den typen av beredskap. Utan vad det handlar om, det är hur väl utför man uppdraget under kris. Och det har vi lärt oss mycket. Men Riksrevisionen sa också att vi klarar uppdraget. Mikael Ribbenvik, stort tack för att du kom till Morgonstudion.